Ja, barnboken fyller 400 år i år faktiskt. Och det ska vi fira idag tillsammans med Maria Gripe som är författarinna. Och hon berättar om märkliga saker som hände henne när hon skriver böcker. Till exempel när hon skrev Agnes Cecilia. Och sen om brev från läsarna som ju också sätter igång nya boktankar. Det här att författa, att skriva, att vara konstnär, det är ju ett arbete. Det krävs mod, kan jag tänka mig. Vad får man det ifrån då? Jag vet inte om det krävs så mycket mod. Nej. Och jag vet, du vet att jag har ju alltså inte alls varit, som jag har vet att många har varit inställda på, att det enda vettiga för dem det var att skriva och bli författare eller konstnär och sånt. Jag har liksom inte varit det. Utan jag har halkat in på det här ändå. Via min egen dotter, så att säga. Jag hade inte alls några som helst planer på att skriva barnböcker i mitt liv, inte. Utan jag hade helt andra tankar i huvudet. Det första jag trodde var att jag skulle gå på sjön och bli sjökapten. Så jag hade helt andra ambitioner från början. Men på den tiden, nu idag är det ju så lyckligt att jag lika mycket väl kan bli det. Men på den tiden var det bara otänkbart. Löjligt, man kunde inte ens gå tala om det. Så att jag hade alltså inte de ambitionerna. Och det är väl därför som jag inte heller har någon sån där uppfattning om, du vet, att det krävs att det här med inspiration och mod och alltihopa där. Så tänker inte jag. Därför att inspirationen, det är någonting som infinner sig medan man har, när man har arbetat ett tag. Man är inne i det. Då kanske man kan tala om inspiration. Då kommer det någonting som gör att det här kan jag inte släppa. Det måste jag fortsätta. Det är kanske inspiration. Och mod, det vet jag inte. Det tycker jag var mycket modigare om jag hade fått hålla på och klättra upp i riggarna på ett fartyg. Naturligtvis skulle det vara ett segelfartyg förresten. Mm. Maria Gripe är en av våra mest kända barn- och ungdomsboksförfattare. Hon har omkring ett 30-tal böcker bakom sig. Flera av dem är översatta och lästa i en stor del av världen. Maria bor med sin man Harald Gripe i Nyköping och på det gamla torpet i Småland vi såg nyss. Där arbetar hon bäst, säger hon. Av hennes senaste böcker har boken om Agnes Cecilia och de så kallade skuggböckerna blivit mycket uppskattade. Massor av brev med frågor och reaktioner dimper ner hos Maria varje vecka. Jag har läst några av dem tillsammans med henne. Sen är det en flicka som är 12 år som undrar varför du alltid är så kritisk mot de vuxna i dina böcker. Ja. Jag tycker inte att jag är så kritisk ändå. Därför att det finns ju vuxna som jag omhuldar. Men det är klart, alltså, jag tror att det där hänger samman med en... Ja, det kan hända att det är detta, att jag känner att jag tar väldigt starkt ställning i mina historier när det händer någonting, kommer till konflikter mellan barn och vuxna. Då så försätts jag på det där konstiga sättet i barnets situation. Jag identifierar mig med barnet och då blir jag alltså... på barnets sätt rasande emot de här vuxna. Och det åstadkommer väl. Jag kan tänka mig det, eftersom många upplever verkligen att jag är kritisk emot vuxna och särskilt kvinnor. Att
att jag upplever precis det så starkt på barnets vis att jag överdriver precis som ungen gör. Nej. Elvis! Nej! Ja, du får inte gå ut förrän du är klippt. Jag vill inte klippa mig! Elvis! Jag vill inte klippa mig! Mamma, du ska gå till skolpsykologen, förstår du? Ja, när du inte vill gå i skolan så måste du gå till skolpsykologen, förstår du? Och då vill ju mamma att du ska se ut som folk så jag slipper skämmas för dig, förstår du väl? Jag får ingen stil på dig. Det är väl bra nu? Nej. Jag tror att det ska bli så här. Det är något med luggen som inte stämmer för mamma, förstår du? Nu ska det bli så fint. Jag vill ha det på mitt sätt. Nej, det blir mycket sötare så här. You look like an angel, you talk like an... Storråda i skuggböckerna tycker jag att du är väldigt lik. Full av hemligheter och upplevelser. Är det så att du är lik personerna i dina böcker? Ja, det är också en sån där fråga som jag ofta får. Och det är väldigt lustigt att hon drar upp storrådan. Därför att det vanligaste är annars att är du lik Josefin? Eller någon Luella eller något sådär. Och alltså det som jag brukar svara på det då, och som verkligen är så, och det tror jag att det är den erfarenhet som alla författare har, så är det att jag är ju inte lik någon av mina figurer egentligen. Jag identifierar mig inte på det sättet, särskilt med någon som sitter och gör någon slags gulligt självporträtt av mig, som till exempel i lilla Josefin då. Utan istället så förhåller det sig så att det måste finnas en liten droppe av mig själv i varenda figur som jag beskriver. För att annars så kan jag inte få liv i den här figuren. Så att därför så är det ganska förskräckligt egentligen när jag tänker efter på en sån hemsk människa som Nana i Glasblåsarns barn. Men det finns, det är absolut, det gör det. Det är då först när jag känner det där lilla släktskapen som det börjar vibrera och bli liv i varelsen. En pojke ifrån Grenå i Danmark, han skriver så här. Ibland kan jag bli helt deprimerad när jag kommer på att personerna från böckerna inte alls finns. Ja. Känner du igen dig själv när du har läst böcker? Nej, jag har inte tänkt på det sättet. Därför att det är ju så för mig då att de på något vis finns. I och med att en människa, om jag då läser en bok som jag blir otroligt fascinerad av. Och det är en person särskilt i den där boken då som man kanske känner att den är så enorm. Då är den på något vis en upplevelse som är så stark. Så att jag bryr mig inte om den finns eller inte finns. Och så tycker jag lite grann. Lite finns den ju eftersom någon har kunnat framställa den. Så det är med det så finns den, den finns, tycker jag. Det här med kontakten med andra världar, är det en fantasivärld? Det finns ju också i dina böcker. Ja, det tycker jag alldeles självklart att det som vi kallar andra världar, det kan inte bara vara den här världen. Det är så otroligt, vi har fem sinnen alltså som vi uppfattar verkligheten med. Och de är utomordentligt begränsade, det vet vi ju. Och det är ju nästan förmätet att tro att vi med dessa fattiga fem sinnen skulle kunna uppfatta allting som faktiskt finns. Så därför är jag alldeles övertygad om att andra världar existerar. Sen är det en annan sak hur mycket av dem som vi kan uppfatta. Apropå det här med det fantastiska så har jag också sett i breven att så många undrar om du har upplevt något sådant. Ja,
Ja, det har jag ju naturligtvis då eftersom jag har beskrivit det. Och jag upplever alltid kolossalt mycket fantastiska saker med när jag skriver mina böcker. Som till exempel det här med Agnes Cecilia. Berätta det. Ja, det var dockan då. Ja. Det började med att jag gick förbi ett fönster. Gick förbi det. Och så var det någonting som satt i det där fönstret. Jag tänkte, och så måste jag gå tillbaka och titta. Och det var en docka. Och den var en vanlig kuriosa. Sån här med kuriosa. Men där sitter den här dockan. Och den är någonting för mig då som nästan som ropar på mig. Och jag tittar på den. Och jag visste med detsamma att du heter Agnes Cecilia. Och så tog jag med mig Harald och visade honom den. Och så gick det några dagar. Och sen så kom han med ett paket till mig. Där hade han köpt den här dockan i present. Och jag tog hem den och placerade den på ett gammalt toalettbord. En spegel och där satt hon. Och varje gång jag gick förbi henne så kände jag att hon har en historia som hon vill att just jag ska berätta. Men det dröjde flera år innan den här historien. Den började så sakta. Egentligen inte förrän vi flyttade till den här våningen. Så började den här historien sakta att utveckla sig och växa fram. Hon satt där inne och jag satt där i mitt arbetsrum. Mm. Och så plötsligt så hör jag. Och det här upprepades flera gånger sedan. Att det börjar röra sig i det här rummet. Jag hör steg som kommer från dörren där. Bakom ryggen på dig. Och som sen sakta fortplantas genom det här rummet. In och ser medan rummet, det lilla rummet som är emellan här. Och går sakta fram och så stannar på tröskeln. Blir stående där. Och samma gång var det sak varenda gång. Stannar på tröskeln. När jag känner alldeles tydligt att där bakom står någon och tittar på mig. Och så vänder jag mig om. Då är ingen där. Det här var alltså en sak som jag då naturligtvis blev en ingrediens i den här boken. Och en annan sak som hände också, som jag först inte alls fattade, det var att jag satt och skrev och så plötsligt så hörde jag en duns. Det var ifrån det rummet, bokhyllan därifrån. Jag gick ut och tittade, vad är det, vad har hänt, har någonting? Inga fönster att öppna någonstans, var inte det. Men det låg en bok på golvet som hade ramlat i bokhyllan. Ja, jag tog upp den här boken och ställde den på sin plats. Och så gick jag och satte mig igen och sen efter ett tag så hände samma sak, samma duns. Irriterad sprang jag ut och undrade, alltså ställde jag upp den så slarvigt på hyllan, tänkte jag. Så att jag tog upp boken igen och ställde tillbaka den. Och så hände det en tredje gång. Och den föll då varje gång så att den föll ut så. Nu tittade jag inte efter de första gångerna därför att jag tänkte inte på det. Det blev inte mystiskt och konstigt för mig förrän den tredje gången inträffade. Då lyfte jag den och läste i den. Jag har använt mig av det här sen i Agnes Cecilia, men det var, där lät jag, det var de ryska folksagorna. Men i verkligheten var det Koranen. Det är ofta så, ibland när jag ska börja skriva, alltså väldiga skrivsvårigheter i början, startsvårigheter, jag kommer ingen vart. Då kan jag gå och ta en bok från en hylla, vilken som bok som helst, och slå upp bara för att hitta en mening. Och så går jag och sätter mig med den meningen. Så skriver den i maskinen. Denna mening. Och det händer alltså att jag sen utifrån den associerar vidare. Precis vilken mening som helst. Bara för att komma loss från alla hämningar. Sen åker det här ju ofta bort. Men jag har en kärlek ibland till de här meningarna. Så jag brukar försöka att få med dem i det här. Som ett tack till den här, vem det nu är. Är det här ett gott råd för andra som har lust att börja skriva? För jag ser ju att det är också en fråga som återkommer. Hur ska jag göra för att bli författare? Det kan det vara, jag har inte tänkt på det. Men det kan naturligtvis vara. För att det är ju ofta så att man har fruktansvärda hämningar när jag sitter. Jag har såna, det är inte klokt alltså. Jag gör vad som helst för att slippa ta steget och sätta mig där inne. Jag är aldrig så finstädad. Det finns ingenting, det finns inte ett dammkorn. Det finns inte en sak som inte är tvättad. Jag gör vad som helst för att slippa det. Jag har alltså ingen skrivklåda.
Utan därför att jag vet ju också vilket arbete det är. Man drar sig för någonting som man vet är så mödosamt i början som det är varje gång. Så det är den naturliga lättjan som gör det här naturligtvis. Att jag arbetar nästan ihjäl mig för att slippa just det arbetet. Så om, ibland är jag helt enkelt uttröttad när jag kommer dit. Och måste ta itu med det här då någon gång sent på eftermiddagen. Och då är det väldigt skönt med en sån där som liksom öppnar ett fönster. Man känner en frisk fläkt. Det är inte mina ord och mina meningar utan det är en annans. Som ger mig inspiration att fortsätta. Vad dolde sig innanför alla dessa papper? En lätt doft av parfym steg upp ur dem. Och ett efter ett befriade ni Nora föremålet från silkespappren. En docka. En liten flicka, högst 10 år gammal, med ett blekt och allvarligt ansikte. Så fint och vackert utmejslat att det såg alldeles levande ut. Inget dockansikte var det, utan en människas ansikte. 2 sorgsna ögon som redan visste mycket om livet och en klentrogen liten mun. Det måste vara en mycket gammal docka, gjord för länge sedan. Kanske någon gång i början av 1900-talet. När Nora tog mössan av henne blottade hon den sötaste lilla runda nacke. Nora kunde inte ta ögonen ifrån henne. Hon kupade handen kring nacken, lyfte den lilla och tryckte henne in till sig. Varifrån kommer du? Viskade hon. Vem är du? Det här är en pojke som säger att han tycker att dina böcker är så bra för att de har lärt honom att tänka. Ja, det är många som har skrivit det. Och det är det som gör mig allra gladast. Därför att jag tycker att böcker ska vara såna. Jag har alltid tyckt det. Att de ska vara sådana så att man får någonting att tänka vidare på. Skapa vidare och sätter fantasin i rörelse. Man vill äga vissa böcker för att man återvänder till dem. För att de just hjälper en att tänka. Det är vissa tankar jag vill bli påmind om eller vill tänka färdigt på. Och då är jag tillbaka till den här boken där jag vet att jag kan hitta det. Och det jag då kanske inte förmådde tänka för någon månad sedan, för ett år sedan eller ännu längre. Plötsligt kom jag på vad det var. Som jag då visste fanns här men som jag inte förstod. Och det tycker jag, det är meningen med böcker på mig.